spelar inte längre. Ja, jag kör den. Gitarren! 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 Jävla bra. Jaha, är du med nu? Jag är med. Ja, vi är med. Vad sa du? Din mamma. Är. Okej. Okay. I. Sa du? I. Skogen. Jaha. Okej, bra om jag har. Jag kan inte fortsätta med det. Om man. Vi hoppar över alla rummar till. Om man hoppar. Nej, det var två ord. Och din mamma. Det var fyra ord. Men ni är sånt här till. Han kan inte räkna. Fyra gånger fem är jag. Jag vill säga någonting. Fuck off. Jag. Det är inte vanligt. Fuck off. Det är filosofi det där. Nej, men åker inte du. Vad sa du? Jag. Vad sa du då? Va? Va? Jag är inte. Jag har inte sagt. Det är okej i skogen om man hoppar. Ja, jag är okej. Hoppar högt. Det var ju typ 10 år sedan. Ja, det var det va? Ja. Jag har inte sagt någonting efter det här. Okej.